Ja, då är vi på Megaloppis i Vajerna här 24 maj. Och filmar lite. Här är vi på Mariaplan. Hyresgästföreningen som anordnar ekologisk stadsdel Majorna. Dialogprojektet. Ja, en liten sväng till Saskis. Här har vi Ivar i cykeln här. Vi kan cykla och filma samtidigt. Det vinklar Ivar. Ja. Ser vi. Det ligger vi på YouTube sen. Ja, det är mera loppis. En våg kanske på motorcykel. Vad hittar vi här? Tavlor ser vi här nere bakom. Oj, så folk. Bilarna har lite svårt att komma fram här. Lägg av. Då ska vi se. Här har vi Plaskis. Tar vi över här då. Inga spårvagnar i vägen. Tappar vi en ballong? Det var något synd. Här blir det svårt att komma fram med cykel. Jag får nog sluta filmen här och gå och titta tror jag.